EQL uppnådde fortsatt tillväxt och lönsamhet under fjärde kvartalet 2023-24. Försäljningen ökade med 46%, drivet av lanseringen av flera nya produkter och återinförandet av tidigare otillgängliga antibiotika. Rörelseresultatet påverkades negativt av kostnader på totalt 3,8 miljoner kronor på grund av upplistningskostnader till Nasdaq och ökade fraktkostnader till följd av störningar i Röda havet. Justerat för dessa extraordinära kostnader uppnåddes en EBITDA-marginal på 19%. Under räkenskapsåret 2023-24 expanderade EQL konsekvent, vilket uppfyllde tillväxtprognosen på runt 30%. Inför räkenskapsåret 2024-25 förväntar vi oss en tillväxttakt på omkring 40% med ett mål för EBITDA-marginalen på minst 25%. Under fjärde kvartalet 2023-24 steg försäljningen till 78,1 miljoner kronor. En ökning med 46% från 53,2 miljoner kronor föregående år. Rörelsevinsten EBIT ökade med 38% till 8,4 miljoner kronor jämfört med 6,1 miljoner kronor föregående år, med en EBITDA-marginal på 14%. Efter justering på 2,2 miljoner kronor i kostnader relaterade till Nasdaq-upplistning och 1,6 miljoner kronor för ökade fraktkostnader var den justerade rörelsevinsten EBIT 12,2 miljoner kronor, vilket genererar en justerad EBITDA-marginal på 19%. För helåret 2024-25 projekterar vi en försäljningstillväxt på omkring 40%. Att uppnå detta skulle ligga i linje med våra långsiktiga försäljningsmål som anges i vår femårsplan. Vårt mål är att nå en EBITDA-marginal på minst 25% för 2024-25. Vi kommer också att kommunicera våra finansiella mål för nästkommande femårsperiod under året, och dessa kommer att andas fortsatt tillväxt och ambition. Under kvartalet lanserades 8 nya produkter, främst drivet av framgångsrika upphandlingar i Finland, Sverige och Danmark. Dessutom lanserades Mellozzan oral lösning, vilket markerar ett betydande framsteg i vårt sortiment av branded-produkter. Viktiga milstolpar uppnåddes för våra strategiska nyckelprodukter Mellozzan och Memprex. Mellozzan har godkänts för försäljning i Storbritannien och lansering planeras under nästa räkenskapsår. För Memprex har inskick genomförts i Frankrike under kvartalet i tillägg till det redan genomförda inskicket i Tyskland. Dessa två marknader kommer att bilda en bas för framtida expansion av produkten. Från december påverkades våra transportvägar av pågående konflikter i Röda havet, vilket ledde till att våra transportpartners måste navigera via den längre rutten runt Goda Hoppsudden. Detta förlänger ledtider med 2-3 veckor och ökar kostnaderna, vilket i sin tur påverkade våra marginaler för detta kvartal. Det gångna året innebar flera utmaningar, inklusive brist på antibiotika, ökade fraktkostnader, Nasdaq-upplistningskostnader och minskande försäljning av covid-19-tester. Trots dessa hinder avslutade EQL året med en total tillväxt på 30% och en imponerande justerad EBITDA-marginal på 19%. När vi går in i 2024-25 kommer vårt fokus ligga på att driva fortsatt tillväxt och förbättra vår operationella effektivitet för att förbättra vinstmarginalerna. Tack för att du tog dig tid att lyssna. Vill du ha mer information kan du alltid gå in på vår hemsida www.eqlpharma.com. Vi ses i nästa kvartal.